Varmt välkomna till Upptalk Weekly, tekniskt naturvetenskapliga fakulteten vid Uppsala universitets satsning på digitala populärvetenskapliga forskarsamtal varje tisdag. Mitt namn är Karin Tellenberg och tillsammans med mina kollegor Lina Sors Emilsson, Fredrik Engelmark och Anneli Björkman möter vi forskare från Uppsala universitet varje tisdag och samtalar med dem om aktuell grund och tillämpad forskning. Ni som är med oss live idag och lyssnar har när som helst möjligheten att ställa era frågor till dagens gäst. Ni ställer era frågor i chatten så lyfter jag in dem i samtalet. Alla våra samtal spelas även in och publiceras i efterhand på Uppsala universitets Youtube-kanal spellistan Uptalk Weekly. De finns även att hitta på vår webbsida under Tidigare samtal. Länk till webbsidan kommer ni att hitta i chatten. Dagens samtal kommer att handla om celler och celldöd. Celldöd är en väldigt viktig och helt naturlig process i vår kropp och som gör att vi fungerar. Men om det blir något fel i den här processen så kan det leda till sjukdomar. Sjukdomar med minskad celldöd såsom cancer och ledgångsreumatism eller sjukdomar med förhöjd celldöd såsom Alzheimers Parkinsons och Huntingtons sjukdom. Tillsammans med dagens gäst, Anna sundborger Lunna, så ska vi prata om celler, visualisering av celldödsprocesser och hur grundforskning och tillämpad forskning samspelar med varandra för att ta fram nya läkemedel och behandlingsmetoder. Varmt välkommen, Anna! Tack så hemskt mycket! Jag tänkte att du kunde börja med att du presenterar dig och berättar lite grann varför du forskar om det du gör. Vad är det som har väckt ditt intresse kring det här? Ja, ja det är en jättesvår fråga, men jag kan försöka. Jag är lektor på institutionen för cell och molekylärbiologi här på Uppsala universitet. Jag har varit här i ungefär två år efter att ha studerat och, och forskat utomlands väldigt länge. Och jag är också ansvarig för kryoelektronmikroskopienheten eh, här på ICM. Så mycket av det som jag håller på med i min forskning eh, fokuseras på att, att studera strukturer på proteiner och på celler eh, på olika sätt. Och det här är någonting som har vuxit fram som ett stort intresse hos mig under, under lång tid. Jag har alltid varit väldigt intresserad av att visualisera olika processer som sker så då har det liksom blivit ett naturligt val att, att använda elektronmikroskopi för att titta på det som händer i cellen och på hur olika molekyler eh, reglerar olika cellulära processer. Så då har det blivit att det har liksom ja, blivit ett fokus i min forskning helt enkelt. Det du forskar om det är ju grundforskning. Vi har ju grundforskning och så har vi tillämpad forskning. Och jag tänkte lite grann att eh, de här samspelar ju med varandra, men vad är grundforskning? Mm. Ja, grundforskning är ju liksom, för att enkelt förklara det, i princip ja, jakten på vetskapen om hur en fliska människa fungerar. För vi vet faktiskt inte fortfarande allting som sker som gör att vi människor fungerar som vi, som vi ska, hur våra organ fungerar, hur våra celler fungerar, alla de här olika processerna som bygger upp en frisk människa, har vi fortfarande inte klart för oss. Så grundforskning försöker liksom att ja, svara på alla de här frågorna som fortfarande finns, för att sen kunna ge oss de verktygen vi behöver för att kunna bota sjukdomar och, och utveckla eh, metoder för att bota olika sjukdomar med mer applicerad forskning. Så att jag försöker svara på ja, ofrag, o, eh, fortfarande liksom obesvarade frågor som, som här rör hur, hur den vanliga mänskliga friska kroppen fungerar. Väldigt bra förklaring kan jag tycka. Eh, vi kommer att komma in på det här lite mer senare just när det gäller forskning om celldöd, hur den här eh, grund och tillämpad forskning har en bra symbios och fungerar ihop. Men jag tänkte att vi börjar från början och pratar om det här just med celldöd. Men jag tänkte att du kunde börja med att faktiskt beskriva lite mer vad en cell är och vad det finns för olika celler i kroppen och hur de samspelar med varandra. Det vore jättebra. Absolut, och nu så hoppas jag att alla kan se min bild här, min väldigt, väldigt över, eh, överskådliga bild som visar i princip alla de olika nivåerna Eh, som vi diskuterar, jag pratade precis om den friska människan, här har vi liksom människan, men tittar vi lite närmare på hur människan är uppbyggd så har vi såklart olika organ, vi har lever, vi har lungor, vi har matsäck, tarmar, hjärtan, alla möjliga olika typer av organ och de är ju såklart uppbyggna av olika typer av vävnader. Vi, ser inte, vi ser inte bilden. Vi ser inte bilden, Och nej! Jaha, okej, okay, men då måste jag ju... Jag trodde att jag hade redan fixat, okej. Okay. Nu, ser ni bilden nu? I presentationsläge. Igen. Yeah, okay. Nu. Nu ser vi den. Nu ser ni bilden. Okej, okay, då tar vi det från början igen. Här har vi den här friska människan som jag, som jag nämnde som fortfarande är lite av ett mysterium för oss där vi inte vet hur alla olika processer som reglerar eh, våran, våran värld funkar. Och, och tittar vi lite närmare så har vi organ då som, som bygger upp vår kropp och de organen är uppbyggd av vävnader och vävnaderna i sin tur, till exempel tarmen, eller vårt skelett, är uppbyggt av olika typer av celler. Så det finns ju tusentals olika typer av celler i kroppen. Och i celler så finns det olika typer av organeller. Så det är alltså byggstenar som bygger upp cellen. Och alla celler har i princip samma typer av organeller. Det finns en cellkärna där allt All arvsmassa är samlad. Det finns mitokondrier, som vi är väldigt intresserade av, där energi produceras för cellen. Och sen utöver de här organellerna, så finns det olika typer av makromolekyler, som proteiner och fetter och aminosyror och sånt. Så det är liksom på den här nivån, som vi är intresserade av att förstå olika processer. Det som händer inuti en cell. Och celldöd, som sagt, är något någonting som, som sker i alla organ och alla vävnader till olika stor utsträckning. Och, och processen som är celldöd sker på olika sätt, men eh, är ofta styrd av den här organellen som kallas för mitokondrien. Så det är den vi är väldigt intresserade av och hur olika eh, makromolekyler beter sig på mitokondrien för att kicka igång den här celldödsprocessen som är så otroligt viktig för att kroppen ska fungera. Jättebra. Det, som sagt, det är ju eh... Skulle du säga att även om det finns ju olika celler eftersom våra organ ser olika ut och de är uppbyggda på samma sätt, eh, men den här celldöden, sker den på samma sätt eller har ni, vi kommer ju komma in lite mer på det sen, men eh, sker den på olika sätt eller är den lik varandra i alla celler? Det är en jättebra fråga och det finns ett, ett gäng olika sätt som cellen kan dö på. Så det finns någonting som vi kallar för programmerad celldöd där där cellen har bestämt sig för att den har blivit skadad på något sätt. Det kanske har skett en, en, en mutation, en, en skada på DNA som, som cellen har blivit varse om och där den inser att jag borde, eh, jag borde eh, avveckla mig själv för jag är skadad och jag vill inte sprida den här skadan till andra celler genom att dela mig. Så att den här typen av celldöd, programmerad celldöd, är väldigt organiserad, den är väldigt kontrollerad. Och sen så finns det den typen av celldöd som kanske sker när man får någon sorts traumatisk skada på cellen som är mycket mer... Eh, den har mycket större effekt på den omkringliggande eh, vävnaden. Så att det finns ett gäng olika typer av celldöd som är mer eller mindre organiserade och kontrollerade och som leder till mer eller mindre skada på den omkringliggande vävnaden. Eh, och det är ju mer och mindre eh, vad ska man säga? Eh, Traumatiskt för den omkring, omkringliggande vävnaden. Om en cell bara avvecklar sig själv och kontrollerat och tyst. Eller om den i princip exploderar och, och sprider allting som är inuti cellen. Till den omkringliggande vävnaden. Då kan man få någon sorts inflammation till exempel. Så att det finns olika typer av celldöd. Eh, den typen av celldöd som vi studerar. Den är väldigt programmerad väldigt kontrollerad och väldigt eh, selektiv så. Att den skadar inte den omkringliggande vävnaden på något sätt. Så, så väldigt eh, positiv. Trots att det låter paradoxalt så är det en väldigt eh, positiv effekt när en cell kan genomgå en sån här programmerad celldöd, istället för en explosiv celldöd. Vi ska ju komma in på sjukdomar sen, men ni tittar ju på celler och mm. vill gå ner ända på mini-nivå. Eh, hur kan ni göra det? För precis som du visade, atomnivån är ju inte jättelångt bort från själva cellstorleken. Eh, så hur, hur kan ni på något sätt titta på det här med hur en cell dör? Ja, och det vi använder i mitt labb så använder vi elektronmikroskopi då som sagt. Och då så kan vi, det finns olika typer av, av elektronmikroskopi, eh, all form av, av mikroskopi, man kan ju använda sig av ljusmikroskopi, elektronmikroskopi, all typ av mikroskopi ger ju en sorts möjlighet att få förstoring av någonting. Man tittar på någonting och man får liksom möjlighet att, att förstora det 10, 20, 30, 100 000 gånger, för att få mer information. Så använder man elektroner för att, eh, för att bestråla det man tittar på så kan man gå upp i förstoring kanske 200 000 gånger. Och det ger oss möjlighet att titta på saker som är så pass små att vi inte kan se dem med ett ljusmikroskop. Vi kan absolut inte se dem för blotta ögat men vi kan se dem i vårt mikroskop. Så då kan vi titta på proteiner till exempel. Vi kan titta på viruspartiklar. Vi kan till och med titta på väldigt, väldigt små delar av proteiner och se på atomnivå hur de här proteinerna är uppbyggda. Och det är någonting som vi behöver kunna se för att kunna förstå hur de här olika cellulära processerna sker, för de styrs och regleras i största del av olika proteinkomplex. Så att med hjälp av vårt elektronmikroskop kan vi alltså se saker och ting som är så pass små att de kan ge oss en inblick i hur, hur cellen är reglerad. Och eh, om ni nu har tittat på det här, hur, hur förstår ni vad ni, är, ni ser? Ja, det är en helt annan sak. Det, det gör vi inte alltid. Det, det krävs ju mycket, mycket mer information än att bara titta på någonting i mikroskopet. Vi måste ju liksom kunna, ja, vi måste samla mer information för att kunna tolka det vi tittar på. Och, och det som händer när vi tittar på någonting i ett elektronmikroskop är att allting är bara olika gråskala. Det är svartvitt och, och vi ser saker och ting med vår typ av elektronmikroskop som heter Transmission Electron Microscope. Då ser vi som en kross som en Eh, vad ska man säga, genomskärningsbild av det vi tittar på, till exempel en cell, där kan vi se eh, allting som att vi har tagit och skurit i tu en cell. Eh, det är skillnad mot till exempel andra typer av elektronmikroskopi, till exempel Lennart Nilsson var ju en väldigt stor pionjär inom den metoden, där man kunde se liksom, ytan på saker och ting. Han producerade ju otroligt mycket vackra bilder på fosterutvecklingen, till exempel. Det är en annan typ av elektronmikroskopi, där man kan se mer tredimensionellt eh, olika saker. Det vi ser måste ju tolkas med hjälp av att vi har gjort andra typer av experiment. Vi kanske har gjort olika biokemiska experiment tillsammans med våra elektronmikroskopieexperiment. Så att någon, någon annan typ av, av experiment vid sidan om måste vi göra för att kunna, ja, kunna förstå vad det är vi ser. Helt klart, för det är inte alltid lätt. Så hur går en celldödsprocess till? Mm. Ja, men om vi ska ta det exemplet som jag eh, tog upp förut då, som styrs av mitokondrien, den här programmerade celldöden som också kallas för apoptos, så, så sker den genom att det kommer någon sorts signal inifrån cellen, till exempel att det har skett någon eh, skada på DNA, -t. kanske någon UV-strålningsskada på grund av någon solljusreaktion eh, som har gjort att det har blivit någon skada på DNA som, som triggar den här cellen att okej, okay, nu, nu är det nu är, det, nu är det någonting som inte står rätt till här. Jag känner att jag har fått någon sorts skada. Jag eh, eh, skulle kunna eh, utveckla någon sorts mutation som kanske skulle kunna ge upphov till cancer. Det är bättre att jag bara avvecklar mig själv och att jag genomgår apoptos. Då kickar det här apoptosprocessen igång som rekryterar ett litet protein som heter Bax till mitokondrien. Och det här proteinet är, det är ett väldigt coolt protein som vi inte riktigt förstår hur det funkar. Men det finns inte på mitokondrien i vanliga fall, när cellen är frisk. Men när cellen har, ja, känner sig sjuk och känner att nu måste jag nog genomgå apoptos. Så skickas signaler till det här proteinet att det rekryteras till mitokondrien. Och sen så genom ett gäng olika steg som vi inte förstår, så bildar det som en liten por i mitokondrien. Det vill säga det, det gör så att mitokondrien får hål i sitt membran och allting som är inuti mitokondrien läcker ut. Och det är i princip point of no return för den här cellen. Händer det så kommer den här cellen att genomgå apoptos. Det bildas i och med att allting läcker ut ur mitokondrien. Eh, olika komplex som kickar igång eh, ytterligare steg i den här celldödsprocessen. Men också så gör det att mitokondrien slutar att fungera. Den slutar att, att skapa energi som är otroligt viktigt för att cellen ska funka överhuvudtaget. Så att i princip så stänger den av sin egen funktion och den kickar igång den här processen som gör att cellen börjar i princip... Att eh, den börjar dela upp sig i små besicklar. Eh, så att den kan avveckla sig själv och samtidigt bli uppäten av andra celler runt omkring Som i princip tar hand om den här cellen som om det vore skräp. Men allting startar med att det här lilla proteinet bildar som en liten por i mitokondriemembranet eller att många sådana proteiner bildar många sådana porer i mitokondriemembranet. Men hur det funkar, det vet vi inte. Exakt hur det går till och exakt hur den bygger den här poren eller hålen är inte någonting som vi förstår än. Så om vi då går in på, det här är ju, så här sker det ju när, när det är som normalt, som det ska vara. Mm. Sen har vi de här sjukdomarna eh, och då nämnde jag från början där eh, celler inte dör, såsom cancer, eller då där de dör eh, för mycket. Och då har vi då till exempel Huntingtons sjukdom där det inte ens finns någon bra behandling idag. Mm. Men vad är, det som, vad är det ni har kunnat se? Ni har tittat på de här cellerna och ser vad är det som, vad är det som sker och vad är det som inte sker? Ja, och det, det är jättemycket mer komplicerat än så tyvärr, att, att det är inte just bara den här processen som jag beskrev, som inte funkar som den ska, utan det är, oftast så är det så i, i, i de här neurodegenerativa sjukdomarna som Huntington tillhör, så har vi fått extra stress i cellen, vilket har gjort att den har liksom bestämt sig för att jag måste avveckla, och då är det ju på grund av att vi har haft ansamling av olika proteiner som har Eh, de har felvecklats. De funkar inte som de ska. Och i och med att de har liksom, eh, producerats och, och eh, fått fel form, och inte längre har någon funktion, så börjar de bygga som stora plack i cellen. Det händer i Huntingtons sjukdom. Då är det ett protein som heter Huntingtin, som bildar sådana här stora plack eller fibriller också. Och de placken, de, de är så pass invasiva i cellen, att de stör cellens normala funktion. Det leder på något sätt, som vi heller inte förstår, till att cellen genomgår apoptos. Och i det här fallet så är det inte för att eh, det har skett någon, någon annan typ av skada, utan det är mer bara för att nu är det helt plötsligt så att den här cellen är full av skräp som inte kan tas om hand. Och då är det, då är det, eh, då är det bättre för den här cellen att genomgå apoptos, än att, att den i princip exploderar och sprider eventuella skador till andra celler, andra omkringliggande celler i, i vävnaden. Men exakt varför det här sker vet vi inte heller. Och det är samma sak i, i Alzheimers sjukdom, då är det ansamling av andra typer av proteiner som också bildar plack. Och i Parkinsons sjukdom, likadant där, det är proteiner som av någon anledning har blivit skadade på grund av en mutation till exempel, som kan hända spontant eller som kan vara medfödd. Många av de här sjukdomarna har ju liksom en medfödd mutation som under livets gång eh, visar sig och leder till ansamling av sådana här plackbildande proteiner. Så att här har vi mer av en, av en mekanisk skada kan man säga. Att cellen helt, helt enkelt inte längre eh, har förmågan att ta hand om det här, det här skräpproteinet som byggs upp. Och det kan vara i kombination med att det har blivit någon annan skada i något av de systemen som ska vanligtvis rensa upp sånt här skräp. Så det är oftast en kombination av att cellens normala funktion är störd, och andra stressfaktorer som kommer in. Och sen så får man de två sakerna som händer samtidigt, så, så utvecklar man den här typen av, av neurodegenerativ sjukdom, där det grundläggande problemet är att, att celler i olika delar av hjärnan helt enkelt dör. Och Det är ju någonting som vi såklart vill kunna förhindra att den här celldöden sker. För här är ju celldöden inte någonting som är positivt. Den, den, den har ju inte något syfte alls som är positivt i det här fallet. Jag har en fråga från Jeanette. Om en död cell äts upp av andra, hur kommer det sig att de inte äter upp själva sjukdomen, det felande i den döda cellen? Och det är en jättebra fråga. Alltså det är ju en, det är ju det är nästan en, en, alltså en filosofisk fråga. Alltså det, det, det beror ju helt på vad som är problemet ju såklart. Det är ju, men är det så att, eh, att man till exempel har fått celldöd, för att man har massa skräp i cellen, precis som jag beskrev, så skulle det ju vara bättre ifall de här andra cellerna åt upp skräpet, för då behövde ju inte den här första cellen ens dö och bli uppäten. Eh, den hade inte behövt bli en del av det här skräpet. Eh, men det är ju... Eh, Ja, det är svårt att egentligen svara på, för att det finns så otroligt många orsaker till varför en cell kan genomgå apoptos, vare sig bra eller dålig apoptos. Det finns liksom inte bara en sån här stressfaktor som kan göra att en cell genomgår apoptos. Men det kan vara så att det som Jeanette frågar, det kan vara så att det faktiskt sker i vissa fall. Att de här cellerna, det finns olika typer av celler, eh, som, som har det här syftet att de ska liksom rensa och käka upp och ta bort sånt som ska, ja, sån här skräp. De, de, de funkar för att de tar hand om skräp, men de kan inte ta hand om all typ av skräp. Beroende på hur den här cellen blev stressad från början. Det där är var alltså ett jätteluddigt svar, men det är helt enkelt så pass komplext att ibland, trots att kroppen är så otroligt smart, så, så, så kan liksom vissa processer fortfarande bli störda om man har tillräckligt många mutationer eller tillräckligt många stressfaktorer som liksom händer samtidigt. Vi har en fråga från Eva-Lena som rör lite grann vår egen påverkan av det här med celldöd. Vad anser ni om vikten av rätt sorts näringsämnen och icke raffinerade livsmedel som innehåller de naturliga vitaminer och mineraler som finns från början? Ja, det här är jag absolut ingen expert på, men det här eh, touchar ju ganska ganska eh, precis ett område som faktiskt eh, har att göra med det här att ta hand om skräp. Så att jag har ju nämnt apoptos, som ju är celldöd. Det finns en annan process som heter autofagi, som är precis som det låter, självätning. Och den processen tror man spelar väldigt stor roll för att kroppen på cellulär nivå ska kunna ta hand om skador som byggs upp, kanske på grund av eh, alltså levnads, alltså livsstil, till exempel eh, en kost som inte är superoptimal, jag vet ingenting specifikt om raffinerat socker, men det finns ju vissa eh, Det finns ju vissa liksom, kostråd som är mer uppenbara än andra. Det är vissa, vissa saker. Alltså, ju mer naturlig mat vi äter, desto bättre mår vår kropp. Och sånt här som vi bygger upp under en livstid, som är liksom mer onyttigt och inte bra för vår kropp. Sådant skräp, jag använder det ordet igen, tar den här autofagiprocessen hand om. Och det finns en balans mellan apoptos och autofagi. Så att ifall cellen inte genomgår apoptos, så kanske det är för att den här autofagiprocessen- har kunnat ta hand om det här skräpet som har byggts upp. Så att det finns ju nu en, en väldigt stark forsknings... Eh, eller ett väldigt stort forskningsområde som, som studerar just det här kan man använda och lära sig mer av den här autofagiprocessen för att kunna i princip eh, förstå eh, och förbättra välmående och hälsa på cellulär nivå. Eh, och, och, och i princip ja, förstå varför det är så att vissa eh, näringsämnen är mer bra för oss och vissa är inte lika bra för oss. Så att det är Ja, det är nära besläktat med det som, som jag forskar på med apoptos. Men exakt liksom vilka näringsämnen som, som triggar igång olika processer, det, det är inte någonting som jag är direkt expert på, men det är otroligt intressant forskningsområde. Om vi ska gå in på det här med hur din forskning samverkar tillsammans med de som sysslar med mer tillämpad forskning. För jag vet att ni jobbar ju när det gäller en viss sorts bröstcancer så jobbar ni väldigt nära eh, mer praktiker. Och jag tänker här är en ganska bra beskrivning kring hur grundforskning och tillämpad forskning verkar tillsammans. Mm. Ja, alltså vi, vi är ju väldigt intresserade av, alltså vi har redan diskuterat neurodegenerativa sjukdomar där vi har för mycket celldöd, för mycket apoptos, och sen så finns det ju situationer där vi har för lite apoptos och då handlar det ju framförallt om celler som som är sjuka som borde genomgå celldöd men som inte gör det. Och det är ju ofta ett problem i cancerceller. Mm. Och en sån typ av cancer är triple negative breast cancer. som är en så här riktigt aggressiv hemsk bröstcancerform där vi inte riktigt ser att det är någon, någon direkt minskning i Eh, dödligheten just på grund av att den är så aggressiv och att det, den ofta leder till eh, metastaser så att man får en bröstcancer som sedan sprider sig till lungor och till, eh, till hjärnan. Så att det är en sån här riktigt, riktigt otäck cancer där det inte finns någon bra behandlingsmöjligheter. Eh, och där så ser vi att ett av de här proteinen som vi är intresserade av som deltar i den här apoptosprocessen, det proteinet saknas i de här bröstcancercellerna. Så av någon anledning så har det skett någon sorts mutation som gör att vi saknar ett, ett protein som är med i den här processen som kan kicka igång celldöd. Så en, en hypotes vi har är ju att det här proteinet fungerar som en eh, tumor suppressor och det är ju en sån här typ av, av protein som skyddar emot cancer. Så det är ju en, en frågeställning som vi har där vi vill förstå hur, hur fungerar det här proteinet skyddande? Och då så eh, jobbar vi med bröstcancerexperter på Uppsala universitet, men också på andra universitet som är ja, men direkt cancerexperter. Vi är ju liksom ja, strukturbiologer och vi kan ju väldigt mycket om de här specifika proteinerna, men vi kan ju inte så himla mycket om vad som händer på organismnivå, men även på organnivå när det, när det handlar om cancer. Så att vi behöver ju hjälp från dem för att förstå i ett mer komplext sammanhang, inte bara på, på cellnivå i en cell eller i en mitokondrie. Vad händer? Vad har det här specifika proteinet som vi är intresserade av, vad har det för roll? Och skulle vi kunna kanske introducera mer av det här proteinet i, i en organism som har den här typen av cancer för att kunna verka och kicka igång eh, apoptos i den här speciella kancerformen till exempel. Så det är ju sådana frågeställningar som vi har, som är baserad på våra fynd. Våra grundforskningsfynd, som vi kan ställa till våra cancerkollegor, som de i sin tur kan testa i sina modellsystem. De kanske jobbar i, i ett modellsystem där de har vävnader, de kanske jobbar i modellsystem där de tittar i, i möss till exempel, där de skulle kunna testa olika typer av, av reagenser som skulle kunna ja, eh, se ifall till exempel det här proteinet som vi är intresserade av, ifall det skulle kunna vara så att om man tillsätter det till de här eh, mössen till exempel så kan man få en minskning i de här eh, tumörcellerna och på så sätt eventuellt kunna eh, utveckla någon sorts alternativ behandlingsmetod. Eh, så där är det ju direkt eh, kritiskt för oss att kunna diskutera med cancerforskare som ju gör de här mer applicerade studierna. För det är ju inte någonting som vi, som vi kan, det är inte vår, liksom, vårt perspektiv. Men det ger samtidigt en väldigt bra bild just kring hur den här förståelsen kring den friska kroppen kan hjälpa oss att också se vad är det som går fel och dra slutsatser. Vi har bara två minuter kvar, men jag tänker så här, vart är nästa steg i din forskning just nu? Vad är det just nu som är det mest det ni tittar på och som du skulle vilja titta på lite kort? Ja, alltså det, vi har många olika grejer på gång, men en eh, väldigt spännande grej som vi håller på med nu är att vi använder som sagt vårt elektronmikroskop för att skapa atomiska modeller på framförallt det här proteinet som jag nämnde som, som saknas i bröstcancer för att kunna se exakt hur det binder till cellmembran. Eh, framförallt till mitokondriemembran. Och det är ju för att vi i nästa led ska kunna eh, förklara exakt vad som händer i den här apoptosprocessen. Kanske för att kunna förhindra den här apoptosprocessen i nervceller eller kanske för att kicka igång den här apoptosprocessen i cancerceller. Så det är någonting som vi håller på och eh, slutför nu för att kunna publicera snart en, en anatomisk modell över hur det här proteinet fungerar och interagerar med mitokondriemembran. Och sen så tittar vi också på hur olika typer av det här Huntingtin-proteinet, hur det också kan interagera med mitokondriamembran som en del i den här celldödsprocessen som ju sker i Huntingtons sjukdom som vi vill förhindra. Och igen för att kunna liksom förstå vad händer på basal nivå när de här proteinerna och, och mitokondriamembranet kommer i kontakt med varandra. Så det är det som är liksom mest hett i vårt labb just nu. Det låter verkligen jättespännande. Stort tack för att du ville vara med oss här idag Anna. Det har varit väldigt intressant och lärorikt. Tack själv, det var väldigt, väldigt kul. I nästa veckas UppTalk Weekly så kommer vi fortsätta på temat celler, men då lite mer ur ett kemiskt perspektiv. Vi ska få möta Ingela Lanekoff som tittar på hur molekylära verktyg kan avslöja kemiska rubbningar i våra celler och Värvnader. och hur detta i framtiden kanske ska kunna hjälpa oss att hitta en individuell behandling på sjukdomar som cancer, Alzheimers, MS och diabetes. Varmt välkomna nästa vecka!